Hallå igen och hjärtligt välkomna till Inside Expect som denna veckan pratar Champions League-fotboll. Det ska bli riktigt spännande nu med bara två omgångar kvar. Jag har plockat ut två spel, veckans bank och veckans dubbla degen. Vi spelar ingen tid som Niklas Johansson hade sagt utan vi går direkt på bankspelet. Bankspelet hittar vi i Frankrike. Marseille tar emot Olympiakos och ger 1,50 på en hemmaseger, vilket jag tycker är riktigt bra för Marseille har visat en oerhörd styrka under kvalspelet här tycker jag, eller gruppspelet förlåt. Man har slagit Borussia Dortmund med 3-0, man har spelat 0-0 mot Arsenal på bortaplan. Så de har visat en oerhörd kraft tycker jag och jag tror att de kommer ta den här matchen och skaffa sig en bra position inför sista omgången av gruppspelet inför slutspelet. Ja, dags att dubbla degen. Det tycker vi är riktigt skoj på Expect. Och jag hoppas verkligen att spelet sitter för det är bra odds denna veckan. 2,20 på att CSKA och Moskva besegrar Lille på hemmaplan. Lille har inte alls varit bra, ligger sist i den gruppen. Medan CSKA ligger två just nu men de skuggas av Trabzonspor som möter Inter. Vilket gör den här matchen oerhört viktig för dem att de plockar en trepoängare. Och förhoppningsvis kan hänga av Trabzonspor eftersom man har Inter borta i sista omgången, en riktigt tuff match. Så detta är en riktig måste-match för dem där de ska plocka tre poäng. Jag tror de löser det 2,20 gånger pengarna in och spela. Jag vill också påminna er om ATP-slutspelet i London som pågår just nu. In och spela, det är riktigt spännande matcher. De spelar både kvällstid, dagtid och vi har en svensk i finalen också. Och det är inte Robin Söderling utan det är Lindstedt som spelar ihop med rumänen Takao. Vi får hoppas att det går riktigt bra för dem. In och spela live, in och spela före matcherna och stort lycka till med spelen både på tennis och Champions League. Ha det bra så länge. Hej! If you're not-